Tja! Här kommer ett bra tips för er som har tänkt åka på världens största fotbollskupp. Jag tänker givetvis på Gothia Cup. För jag tänkte berätta hur vi gjorde för att vinna Gothia Cup. Vilket kanske kan inspirera många av er där ute som, om ni inte har, ska åka på Gothia Cup i år. Eller något annat år framöver. För jag tycker verkligen att någon gång i livet ska man som ungdomsspelare få åka och spela Gothia Cup. För det är otroligt roligt. Det är en upplevelse alla som spelar ungdomsfotboll ska få vara med om minst en gång. Vad som var bra för oss, det var att vi hade varit där en gång innan. Men våra killar började egentligen sin Gothia Cup-resa redan 2020 när de bestämdes för att ett, de skulle bli bäst i Sverige och två, de skulle vinna Gothia Cup. Det blev ju tyvärr Gothia Cup inställt på grund av covid både 2020 och 2021. Så att 2022 så visste vi att det här är kanske den enda möjligheten vi får att vinna Gothia Cup. Vilket var era killarnas mål. Så vi planerade så där lite extra noga just 2022, för vi visste att det här kanske var sista chansen. Men som vanligt då, vad vi ofta gjorde, att vi startade med en väldigt tidig planering för att okej, vi är där borta i Gothia Cup, då prövade vi styra året i och med att det var ett av våra stora mål. Så började vi planera inför det för att kunna hålla både truppen och spelarna så fräsch som möjligt till just Gothia Cup. Sen började det väl egentligen redan med att vi ungefär en månad innan vi åker på Gothia ut med en ordentlig packlista till både spelare och föräldrar. Så att alla vet vad som gäller när vi åker, vad alla ska ha med sig och ungefär hur veckan kommer att se ut. Då vet man ju oftast också vilka lag och vilka matcher man möter i gruppspelet i alla fall. Sen såg vi ofta till att vi hade minst en eller till och med kanske två veckors semester. Två veckor innan Gothia. Så att killarna fick en till två veckors ordentlig semester. Givetvis med ett eget sommarträningsprogram för att ändå hålla sig liksom fräscha och fysiskt liksom förberedda. Men se till att bli av med alla sina små skavanker och små skador och grejer så att man kommer riktigt fräsch till vad vi oftast körde. Veckan innan vi åkte på Gothia så körde vi alltid en Gothia-kamp. Under den campen, och speciellt då sista året 22 då vi var med på Gothia, så tränade vi extra mycket givetvis på fasta situationer. Där straffar givetvis kanske är den viktigaste där. Av erfarenhet så gör man väldigt mycket mål på fasta situationer på cuper. Speciellt på Gothia där alla matcher som är oavgjorda, framförallt i slutspelet, avgörs på straffar. Så träna jättemycket på straffar. Men vi också valde att göra det var att vi valde att fokusera ganska mycket på hur vi startar och hur vi avslutar matcher beroende på resultat. Det vill säga, hur skulle vi starta? Vi valde att starta med vårt bästa gäng för att snabbt pröva liksom, göra 2-3 mål och pröva stänga en match. Men vi hade också planer för att är det så att vi ligger under av någon anledning, hur ska vi då avsluta matchen? Vad har vi för typ av varianter vi gör då? Vilka byten behöver vi göra? Och så jobbar vi mycket med många enkla kombinationer i vårt spel. Alltså utöver vår traditionella playbook som var ganska avancerad så jobbar vi en del med lite specialkombinationer vi jobbade med. Om det mot förmodan var någon som hade scoutat oss inför vi skulle spela Gothia. Sen vad vi också gjorde på den här campen var att förbereda killarna på vad Gothia Cup är. Och är det så att man ska vinna Gothia Cup så tror jag det är jätteviktigt att man bestämmer sig för att okej, då väljer vi bort allting annat. Då väljer man att bara fokusera på sina egna matcher. Om man nu vill vinna Gothia Cup. Är man där bara för att ha roligt, ja men då är det en annan grej. Då ska man vara med på så mycket som möjligt. För det finns så himla mycket roligt att vara med på där nere. Men ska man vinna, då ska man bara fokusera på sina egna matcher. Vilket vi gick igenom med killarna givetvis. Och det var givetvis det de ville. Sen ska man ha förberett på dem att det kommer vara ett väldigt ojämnt motstånd. Framförallt i gruppspelet. Då har man ingen aning om vad det är för lag. Det kan vara det bästa laget i hela cupen du möter det första matchen. Men det kan också vara det sämsta laget på hela cupen du möter det första matchen till exempel. Man vet inte. Men förberedd på att det kommer vara väldigt ojämnt motstånd. Och det kommer också vara ganska ojämna planer. Men också domare.
Vad vi alltid gjorde, det var det att killarna fick aldrig gnälla och skälla på domarna om de inte skötte sig. Den enda som vi fick säga från det till att skälla på domarna, det var oftast en ledare, oftast jag. Det var jag som hade det mandatet. Att när det var för dåligt, då fick jag säga från. Vad man också ska vara förberedd på är att det kommer lag från andra kulturer som har en annan genetik med sig, vilket innebär att de kan vara väldigt mycket fysiskt sett större än vad man är själv. Vi var ett ganska litet lag, så att liksom, oftast mötte vi motståndare som var större än oss. Här var vi förberedda, vi kommer att möta riktigt stora motståndare. Men det kan också vara så att motståndarna har dispens att ta in upp till 2 stycken överåriga spelare. Vilket inte är helt ovanligt, speciellt om det är några av de större klubbarna som är där verkligen för att vinna. Då vet du, då tar de till alla möjliga saker som regelverket tillåter, det vill säga att ta med sig överåriga spelare. Vi valde aldrig att göra det. Vi hade inga överåriga spelare att ta med överhuvudtaget heller. Va? Så att, men det är väl känt att det finns en del andra kända Stockholmsklubbar som ofta har med sig någon överårig spelare för att just då optimera möjligheten att kunna vinna. Sen ska man också ha med sig att det kommer lag från andra kulturer som är vana att spela en annan mycket tuffare, mycket mer fysisk fotboll. Det ska man också vara förberedd på, och då måste man klara av att hantera det när det smäller lite extra och lita på att domarna gör sitt jobb. Men man måste kunna hantera det och inte bjudas in så att det blir en massa stök och bråk, vilket det lätt kan bli. Sen ska man också förbereda att vi kommer möta en del väldigt taktiska motståndare. Alltså beroende på vad resultatet blir, så kommer det bli en del som ligger kvar väldigt länge med skador. Det är av en händelse så kommer det vara 2 spelare som får huvudskador och samtidigt, vilket tvingar domaren att blåsa av, och alla, båda spelarna ska få behandling, och då får de direkt byta in 2 nya spelare och så vidare. Det kommer kanske också till och med se att man bestämmer för att bara sparka bort bollen så långt bort det går. För det finns oftast bara en matchboll per plan och man får inte lägga till tid på matcherna i Gothia Cup. Så det finns en del lag som kan de här reglerna väldigt bra och kommer använda de här reglerna väldigt bra. Vad ni behöver göra, det bestämmer er själva. Ska ni göra det också? Eller? Vi gjorde det inte. Sen under själva cupveckan. Ja, vad vi gjorde och vad jag rekommenderar er att göra också om ni ska vinna Gothia Cup. Åk dit dagen innan. Så att ni får resan ur benen redan till första matchen. Så att, och framförallt att ni hinner installera er på ett bra sätt på skolan. Om ni bor på skola, om det inte är hotell ni ska bo på. För det kan ibland vara så att man får ett jäkligt dåligt rum på skolan man ska bo på. Då kan det vara bra att prova byta det där innan de andra lagen kommer dit och checkar in. Sen se till att ta med riktigt bra sängkläder och de här nya moderna luftmadrasserna med riktiga elpumpar att sova i. Det är super, super viktigt. Ta inte med någon liggunderlag eller gamla luftmadrasser. Man sover inte alls lika bra i dem som man gör de här nya luftmadrasserna. De kostar några hundralappar, men det är en bra investering att göra. Och sen ta med någon extra, för det är alltid någon som kommer gå sönder. Tänk också på att sover man på skola så kommer det inte alltid gå att dra för persienner så att det blir helt mörkt. Så ta med några extra mörka filtar eller att ni har några svarta lakan eller mörkläggningsgardiner som backup så att ni kan hänga upp och mörka ner rummet ordentligt. Se också till att killarna på packlistan får med sig, eller tjejerna får med sig, ansiktsmask och hörlurar. Så att man kan döva ner sig så mycket som möjligt. Speciellt om ni har några ledare som ligger och snarkar. Se till då att lägga dem så långt bort som möjligt. Det hade bland annat vi ett problem med. Sen, se till att hålla rent och fräscht runt omkring er. Framförallt att man duschar och tvättar sig direkt efter alla matcher. Se till att hänga upp kläder och sånt där. Och se till att man får iväg och tvättar grejerna med jämna mellanrum. Och det kanske viktigaste man håller rent och fräscht, förutom då handdukar och sängkläder och sånt där, det är strumpor. Se till att ha mer många par strumpor. Helst ska det vara ett par nya strumpor per match. Det brukar vara en bra grundregel. Och sen, ät och drick så ofta ni kan, egentligen hela tiden. Och vi körde alltid med grundregel. Äter och dricker man ordentligt, då spelar man inte heller. Så att även fast det inte kanske är den godaste maten, man måste få i sig mat. Man måste få i sig dryck.
Så se till att äta och dricka hela tiden och planera vart ni kan äta och dricka beroende på vart ni spelar matcherna, så att det inte går för lång tid mellan liksom mattillfällena. Sen när ni får möjlighet, se till att scouta motståndarna. Lönar sig oftast att göra det. Det kan vara några riktigt duktiga lag som har en eller två spelare som sticker ut, och då kanske nyckeln är bara att stänga ner de där en eller två spelarna, så kan man hantera den matchen. Så pröva att skicka iväg någon och scouta tänkbara motståndare ni ska göra om ni ska vinna Gothia. Sen om ni kan, se till att lösa egna transporter. Åka kommunalt funkar givetvis också, men det tar oftast mycket, mycket längre tid. Det gör att man lätt hamnar i tidsnöd inför eller tar sig hem från matcher, så vilket innebär att det dröjer med mat, det dröjer med att man får liksom sömn. Så kan man lösa egna transporter, gör det. Ta hjälp av föräldrar om ni behöver för att ta er mellan matcher och där ni bor. Och sen ta med extra backup-mat. Ibland så löser inte det där så på ett bra sätt. Då måste man se till att alla får i sig bra mat och dryck. Och se gärna till att direkt efter varje match se till att alla killar eller tjejer får i sig dryck, får i sig en banan och kanske får i sig en powerbar eller en smoothie eller något sånt där. Så att de direkt får upp liksom energinivån. Och sen som jag sa, rent och fräscht, se till att tvätta. Se till att tvätta matchkläder så att ni kan ha fräscha matchkläder. Det finns bra med kemtvättare och snabbtvättare i Göteborg. Ta reda på var de finns och se till att tvätta upp kläderna så ni håller det rent och fräscht också. Och sen vila, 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 vila. Ska man gå hela vägen så måste man se till att hålla truppen och framförallt nyckelspelarna i truppen så fräsch som möjligt. Och då måste man vila. Så att mellan matcher, se till att alla får vila så mycket som möjligt. Det är super, super viktigt. Mm. Vad vi sen gjorde, taktiskt sett, för att vinna Gothia Cup 2022. Det var att vi bestämde oss för att vi startade med vårt absolut bästa gäng i varje match. Och så satte vi en jättehög och hård press på våra motståndare, vilket vi bara erkänt duktiga på. Och prövade göra 2-3 mål. Och sen bytte vi ut stora delar av den här första startelvan vi hade mot en annan trupp, eller en annan typ av spelare som hade en helt annan uppgift. De skulle stänga matchen. De skulle bara rulla av den här, se till att inte släppa in några mål. Kunde de sedan göra några fler mål? Absolut gör det, men de fick inte släppa in några mål. Så att vi kunde se till att de bästa och viktigaste spelarna när vi sen kom till det här kritiska slutspelet var så fräscha som möjligt tills dess. Vilket för oss funkade jättebra. Så vi vann faktiskt Gothia Cup 2022. Och jag tror vi hade stängt i princip alla matcher efter nästan 12 minuters spel. Så ledde vi med 2-3-0. Och så var det även i finalen i princip. Det var vårt recept. Ta inspiration från det. Gör någonting ännu mycket bättre. Så hoppas jag ni får den fantastiska glädjen som vi fick att få vinna världens absolut största fotbollscup, Gothia Cup också. Lycka till med det.